Frågan om öppen tillgång till forskningsdata är högaktuell och drivs av en mängd aktörer, både nationellt och internationellt. I Sverige är målet att offentligt finansierade data ska göras så tillgängliga som möjligt senast år 2026. Genom att främja öppenhet ska forskningen bli mer lättillgänglig, användbar och transparent. Tillgängliga data gynnar också samhället i stort. De möjliggör innovationer och användning av data även inom områden som ligger utanför forskningen. Svensk nationell datatjänst, SND, är en del av ett globalt nätverk som gör det möjligt för forskare att på ett enkelt sätt dela, hitta och återanvända forskningsdata av hög kvalitet. Vi arbetar med att inspirera, driva och koordinera utvecklingen av en gemensam nationell forskningsinfrastruktur vid lärosäten och andra forskande organisationer i Sverige. SND består av ett konsortium av 9 av Sveriges största lärosäten. Konsortiet har det övergripande ansvaret för SNDs verksamhet och finansierar denna tillsammans med Vetenskapsrådet. Göteborgs universitet är värduniversitet för SND och arbetet samordnas från SNDs huvudkontor i Göteborg. SND har ett stort nätverk knutet till sig. Nätverket består av närmare 40 svenska lärosäten och andra forskande organisationer. Det är centralt för att skapa ett enhetligt system som hjälper forskare att hantera data. Nätverket är också en viktig plattform för nationellt kunskapsutbyte och utveckling inom forskningsdataområdet. Medlemmarna i SNDs nätverk finns i hela Sverige. De har alla beslutat sig för att bygga upp lokala stödfunktioner för hantering av forskningsdata. Dessa stödfunktioner kallar vi för DAO, eller Data Access Units, men de kan också ha andra namn lokalt. Den centrala uppgiften för en DAO är att hjälpa forskare att göra forskningsdata så tillgängliga som möjligt i enlighet med nationella och internationella regler och riktlinjer. Mer konkret innebär detta att utbilda och stötta forskare i frågor som rör datahantering genom hela forskningsprocessen. De lokala stödfunktionerna hjälper också forskare rent praktiskt att beskriva och dela data via SNDs nationella forskningsdatakatalog. Det vi har utvecklat nu är ett konsortium med de 9 största lärosätena i Sverige, vilket gör att vi så att säga kan ganska enkelt få input så att vi uppfyller de kraven som finns i forskningssverige stort. Med tanke på att de här 9 lärosätena står för en väldigt, väldigt stor del av Sveriges forskningsarbete inom universitetsvärlden, så har vi så att säga en bra koppling ut till alla möjliga olika verksamheter och deras behov. Själva den tekniska infrastrukturen är bara en del av arbetet som SND arbetar med, och det kommer vara mycket mer utlagt på lärosätena så att de själva har lagring och hanterar forskningsdata i sin egen miljö. Och det är en viktig funktion just för att man ska kunna hantera data med personuppgifter utan att behöva flytta dem mellan olika huvudmän. En av SNDs allra viktigaste uppgifter är själva utbildningssidan, måste man komma ihåg också, där vi når ut till de olika lärosätena i Sverige genom vårt konsortium och genom vårt nätverk. Det som är jätteviktigt i arbetet, det är ju att hjälpa så att säga Sverige som nation att uppnå den övergripande visionen om att göra forskningsdata tillgängligt från 2026 och framåt. Och där kommer ju SND vara en central part tillsammans med många andra. Och i detta ingår ju också domänspecifika repositorier som är mer specialiserade inom vissa datatyper. SNDs uppdrag består av flera viktiga delar. En av dessa är att vara ett stöd för de lokala stödfunktionerna i nätverket och deras medarbetare, till exempel genom att erbjuda utbildning och information. SND fungerar också som ett nav för kunskap och erfarenheter inom forskningsdataområdet. Sist men inte minst utvecklar SND verktyg och system för att underlätta hantering, lagring, delning och återanvändning av forskningsdata. Vi ska nu titta mer i detalj på några av de uppgifter som SND arbetar med. Etableringen av de lokala stödfunktionerna för hantering av forskningsdata har kommit olika långt. Det praktiska arbetet kan därför se olika ut.
För att göra det lättare att utbyta erfarenheter har medlemmarna i SND-nätverket täta kontakter, bland annat genom nätverksträffar, möten och diskussionsforum. Nätverksmedlemmarna har också möjlighet att ta hjälp av SND för rådgivning och stöd. En särskild DAO-stödgrupp har hand om SNDs direkta kontakter med nätverket. Gruppen finns tillgänglig för att svara på frågor som dyker upp under arbetets gång. Genom att identifiera liknande frågeställningar kan DAO-stödgruppen även koppla ihop nätverksmedlemmar så att de kan arbeta med gemensamma lösningar. SND har tagit fram en DAO-handbok i form av en wiki. I den kan både SND och medarbetare inom nätverket dela med sig av bra lösningar, effektiva arbetsflöden, praktiska checklistor och annat som kan komma alla DAO-er till godo. SND har många medarbetare med lång och bred erfarenhet av hantering av forskningsdata från olika vetenskapliga områden. Flera av dem medverkar i etableringen av lokala stödfunktioner och de arbetar också med utveckling av SNDs tjänster, verktyg och system. En annan mycket central uppgift är att ge stöd och råd till forskare och DAO-medarbetare i alla frågor som rör öppen tillgång till forskningsdata. SNDs aktiviteter tillsammans med nätverket ger tillfällen att dela kunskap och utbyta erfarenheter, bland annat genom möten, föreläsningar, seminarier, workshoppar, forum och specialinriktade grupper. SND samarbetar med flera organisationer som verkar för ökad tillgång till forskningsdata. Nationellt handlar det främst om samarbetet inom SND-nätverket, men också om samverkan med andra aktörer kring exempelvis lagring, datahanteringsplaner och hantering av känsliga personuppgifter. SND samarbetar även internationellt med flera organisationer, bland annat inom projekt kopplade till FAIR-principerna samt för att skapa en gemensam europeisk plattform för forskningsdata. Webbkursen Bas Online ger en gemensam kunskapsgrund inom bland annat datahantering, dokumentation och juridiska frågor för alla som arbetar vid en lokal stödfunktion för hantering av forskningsdata. Uppdragsutbildningen Forskningsdata, tillgänglighet, hantering och samverkan ges i samarbete med Högskolan i Borås och bygger direkt vidare på Bas Online. Mer information om de här kurserna hittar du på vår hemsida. På vår webb finns också digitalt utbildningsmaterial som riktar sig till både forskare och DAO-medarbetare. Vi har till exempel tagit fram ett omfattande material som fokuserar på datahantering under hela forskningsprocessen. Sidorna tar upp saker som dokumentation, säker lagring och delning av data. Vi har även utvecklat guider för datahanteringsplaner, beständiga filformat och hur olika typer av data hanteras på bästa sätt. SND ansvarar för en nationell katalog för alla typer av forskningsdata. Genom katalogen är det möjligt att söka och hitta forskningsdata från olika vetenskapliga områden. Forskningsdata som delas via SNDs katalog blir samtidigt sökbara internationellt. Vårt digitala system Doris är skapat för att data ska kunna beskrivas så utförligt som möjligt så att det går att hitta och återanvända dem. Systemet är byggt för att underlätta för forskare som vill dela data via SNDs katalog, men även för de medarbetare vid lokala stödfunktioner som ska granska databeskrivningar. Doris nås via Mina sidor på SNDs webb, där alla användare kan logga in för att hitta information och nyttja länkar till våra resurser och diskussionsgrupper. Medlemmar i SND-nätverket har också möjlighet att ändra vissa texter på Mina sidor så att deras forskare får lokalt anpassad information. För att göra det möjligt att dela data med känslig information har vi utvecklat en molnbaserad lagringslösning tillsammans med Sunet. Lösningen kan integreras med nätverksmedlemmarnas egen lagring och gör att forskningsdata kan lagras säkert och delas via SNDs katalog utan att lämna det aktuella lärosätet eller den aktuella organisationen. Mer information om SNDs verksamhet finns på vår hemsida, snd.gu.se. Där hittar du också utbildningsmaterial och vår kalender med aktuella arrangemang. Vill du komma i kontakt med oss kan du skicka ett mejl till snd@gu.se. På vår webb finns också kontaktuppgifter till alla våra medarbetare. Varmt välkommen att höra av dig!